Velkommen til en dejlig lørdag formiddag her på torvet i Rødby. Vi står her og hører dejlig musik, mens vinden den er rar og svag oven på et par rigtig varme dage, hvor det ikke rigtig har været til at holde ud her i Rødby. Nu har vi så været så heldige, at der er kommet nogle udenlandske kunstnere til Galleri Sigvardsson, som ligger her i hovedgaden. Ja, vi er nu kommet hen til Galleri Sigvardsson, og vi vil gå indenfor for at høre, hvad kunstnerne har at sige. Kerstin, vad kallar du den stilen du brukar här? Jag brukar inte ha någon särskild stil. Utan det jag målar det är det som jag känner just nu. Och det blir blommor ena gången och det blir abstrakt en annan gång. Och det blir landskap och ja, precis det jag känner. Okej, vad kallar du den här tavlan? Har den ett namn? Ja, den heter Ballettflickan. Ballettflickan. Det var också en idé som dök upp i huvudet. Att nu var det det jag skulle måla. Va? Och det har bara blivit den. Är det någon färja som du föredrar från andra? Någon färja? Jag vill gärna ha varma färger med mina tavlor. Och jag vill gärna uttrycka i mina tavlor värme och harmoni. Och vill att folk ska känna värmen när man tittar på dem. Hur länge har du målat? Jag har målat sedan jag var barn, men på 70-talet målade jag porslin och sen har det blivit olja. Och du är professionell målare? Ja. Professionell? Du lever av att måla? Ja, så jag har inget annat jobb, utan jag målar. Jag är konstnär. Ja. Mm. Så har du en ateljé? Jag har en ateljé i Rydebäck och den heter Ateljé Rydebäck. Där har jag två utställningar om året. Påskrundan och Allhelgonahelgen. Hur kommer det sig att du är här i Galleri Sigvardsson i Rödby? Ja, det är faktiskt så att jag kände inte till Galleri Sigvardsson. Men jag fick en inbjudan på mig. Och jag tror att Bo Sigvardsson har varit inne och hittat mig på Svenska Konstnärer eller någonstans där jag är medlem. Därför blev jag väldigt glad att jag fick inbjudan. Och jag är med glädje här nu.